Här kommer en film för SFI med roliga svenska namn. Han heter Björn. Här har vi en björn. Det är samma, men namn stor bokstav. Inte namn liten bokstav. Han heter Kai. Och här har vi en Kai. Han heter Axel. Hon har en Axel. Han heter Sten. Här, Sten. Han heter Stig. Och här har vi en stig, en väg i skogen. Hon heter Iris. Och det här blåa i ögat, Iris. Och den här blomman heter Iris. Ja, vad heter de här tre personerna? Jo, maj, juni, juli. Det har ni väl hört förut. Månader. Vi har januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december. Men maj, juni och juli är också namn. Han heter Bror. Och han har en bror. Ingen syster, men han har en bror. Pojken heter Oliver. Och det här är Oliver. Vi skriver samma, men vi uttalar olika. Oliver, Oliver. I blir lång. Hon heter Rita. Pojken tycker om att rita. Han heter Dag. Vad är det för dag idag?